God morgon alla glada och välkomna till del 2 av Märtas förvandling till en plantsim. Igår så lämnade vi henne här i badet och nu har hon klivit upp. Jag har faktiskt fortsatt att titta på olika YouTubers som har spelat den här utmaningen. Och jag har förstått att hönor kan hjälpa till i trädgården. Vilket gör att man kunde få en sån här växt att bli i utmärkt skick snabbare. Och att det var därför som Deligracy hade hönor och försökte få fram en gyllene höna i den videon som jag såg. Ja. Nu vet jag ju dock inte riktigt vart jag ska få plats med en hönsgård eftersom jag började bygga ut ganska mycket med ställen att odla på istället. Jag får nog tänka över det en stund. Idag är det den sista dagen på påsken och jag hoppas att ni alla som tittar har haft en mysig påsk. Full av familj, vänner och avslappning. Och kanske ett och annat kyrkobesök. Om man känner för det. Märta planterar för fulla muggar. Dricker lite vatten. Och jaha, nu sticker de huvudet genom staketet för att plantera igen. Och när det byter årstid så blir vi nog tvungna att sätta in en hel del växter i skjulet. Det blir ju mindre sol när det byter årstid. Vissa av de här sakerna verkar inte alls vilja plantera sig inomhus, inom situationstecken, i ett växthus. Jag behöver lite växter där inne ifall det skulle bli en moln idag och de vilda växterna har slutat att växa. Ja, nu ser vi igenom då vad vi hade kvar att göra. Ja, vi kan tycka om att träna. Vi stod fråga, det var en fråga här om hon gillade att träna. Och det tycker jag alltid att vi kan tycka om. Prata med lite växter, då kanske de växer bättre och liksom blir så där fantastiskt underbara som de ska bli. Går inte att plantera vitlöken inne i växthuset. Ser ni? Den ploppar bara upp igen. Så det var inget hit alls. Och bina kanske också hjälper till med lite pollinering och lite så att det blir bättre för plantorna. Ja, nu är det bra Vilma. Sätt på dig. Vilma, förlåt. Märta menar jag förstås. Jag har precis spelat in ett nytt avsnitt av Bluebell Legacy. Och där är det ju Vilma. Så nu hade jag henne på hjärnan istället. Nej, ser ni? Den där saken som vi stoppar ner där, den vill inte heller. Det var någon paprika tror jag. Då får vi nog gå in i build mode och lyfta ut den och plantera den ute då istället. Stön. Nej, inte hela planteringsdelen. Ja. Jag kan lägga dem direkt på marken. Man behöver ju inte ha såna här ursnygga planteringskvadrater heller. Ja, nu försöker jag lägga dem där istället då. Men det verkar de inte kunna plantera dem där heller. Det är väl så att det där trädet som vi har planterat där, det är ju sån här, jag tror att det var den här speciella frukten som vi planterade där faktiskt. Den vill inte bli störd av någonting annat. Den vill vara lite för sig själv. Nu satt hon en stund på sin fina lilla bänk. Jag tror den där kommer ifrån Outdoor Retreat. Ja, vill du ha lite uppmärksamhet nu? Mackie, vår lilla tonårshankatt som när de har ätit frukost, eller ja, blöt mat, lyxfrukosten, då vill han oftast ut. Det är så att jag har öppnat ett fönster som vi har i hallen
så han kan gå ut och in precis som han vill, bara hoppa ner på verandan. Men det är mysigare ifall mamsen går och öppnar altandörren åt honom. Det är inte riktigt så varmt att jag vill öppna altandörren ännu. Inte här där jag bor i alla fall. Se om vi kan plantera någonting annat då. Eller är jag så dum så jag tar samma sak igen? Nu är jag liksom... Jag är ju jättedum. Det är ju exakt samma sak jag plockar upp igen. Som mina paprikor. Varför fattar jag inte att det inte funkar? Det är ju som jag säger. Men nu kunde jag... Va? Jag kunde plantera den ena men inte den andra. Ja. Lite mysko är det allt. Men Märta ser i alla fall ut att må riktigt bra. Det finns liksom inte riktigt någonting jag kan göra med någon av plantorna just nu. Vad ska vi hitta på då då? De här har jag ju satt längst in här. Nu gödslar jag dem med lite äpple och vindruvor och sånt. Det kanske hjälper. Jag vet inte. Jag kan ju försöka. Det såg ut som det var några bin här inne i alla fall. Det kanske hjälper då. Ja. Nu gödslar vi den här plantan som jag satt i lådan. Jag minns ärligt talat inte vad det var för planta jag satt i den där bästa plantan lådan längre. För det var mycket, mycket, mycket svårare att få en planta upp till excellent level än vad jag trodde faktiskt, måste jag säga. Stackars lilla mäken. Vad är det jag försöker göra på? Ja, just det. Jag vill adoptera. För att, ser ni, hon har en sån där mörkblått streck där. När jag gjorde Märta så gjorde ju jag henne till djurälskare. Och för att jag tänkte att det är jättebra om vi ska ha höns. Sen tog jag ju bort hönsgården. Så nu är hon lite kelsjuk och ensam. Så hon behöver ha en liten luden friend. Luden vän. Furry friend. Så att vi åker till Evergreen Harbor nere på sjösidan och dyker i några containrar en stund. För då kan man ju hitta både det ena och det andra som kan vara både nödvändigt och pengaindragande, tänker jag. Ja, hon hittar några sådana här renoveringsdelar, reservdelar. Något litet hörnbord ser ut som på kanten där. Upp i hörnet där. Ja, hon tycker nog att hon blir lite skitig. Jag vill bara ta en liten dusch. För i den här save-filen, eller den här, ja, heter det det? Sparfilen. Så har ju jag varit här och renoverat och fixat till. Men jag har inte det här scenariot i samma fil som i Vilmas Legacy Challenge. För jag vet ju att om jag spelar med Märta då, då kommer ju saker och ting hända hos Vilma också tidsmässigt. Så att jag har två skilda. Och här i den här filen hade jag fixat till det där stället lite. Men hade jag inte i Vilmas. Kanske dags att göra det också. Nu sålde vi det där lilla bordet där. Nu har vi tjänat in lite pengar, så nu har vi 1240. För vi behöver ett, en dator. Och sen behöver vi en himla massa pengar också för att kunna adoptera. Jag är lite osäker. Jag minns faktiskt inte vad det kostar att adoptera djur. Jag vet att det kostar 1000 att adoptera ett barn. Jag är inte riktigt lika säker på vad det kostar. Kanske det är halva summan eller något. Det får vi se. Nu är det i alla fall dags för Vilma. Nej, nu får jag sluta. Märta. Att köpa ett litet databord. Och en liten dator. Och stol. Då har hon ju det. I alla fall.
Men nu har hon ju då inte råd att adoptera någonting alls, för hon har bara 85 simdaler. Ursäkta mig om jag tar en liten klunk av mitt te. Här hemma hos oss berättade jag i förra videon, så hade vi firat påsk hemma hos farmor och farfar. Och innan dess så hade ju jag varit magsjuk. Och igår morse så började min karl må dåligt. Och så blev han också magsjuk. Så nu sitter vi bara och väntar på att barnen också ska bli magsjuka. Underbart avslut på påsken. Så igår söndag, när jag ville gå på uppståndelsemässa i kyrkan, så fick jag fint stanna hemma, tyvärr. För jag tänkte att jag kanske smittar någon med den smittan som jag gav till gubben om jag går till kyrkan. Och det är ju inget schysst. Glad påsk, här får du magsjuka. Nej, inget jag vill göra i alla fall, tyvärr. Jag har ju varit lite dåligt med kyrkobesök från mitt håll under hela pandemin. Så jag hade verkligen sett fram emot att få gå på uppståndelsemässa. Men det är sånt som händer. Det kommer fler uppståndelsemässor varje påsk i resten av mitt liv. Så jag ska nog hinna med några stycken till. Ja, nu är hon verkligen uttorkad, Märta. Nu ser jag rätt. Så nu får hon gå in och ta sig en skön dusch. Nu kan man ju sälja massa spenat och sånt, men man får inte så himla mycket pengar för spenat direkt. Kan man gödsla dem med något, kanske? Eller kan någon av er lämna en kommentar kring hur man ska se till att få en planta i utmärkt condition, tillstånd eller vad det kallas? Hur gör man? Hon viftar i alla fall på en himla massa bin bland alla växter hela tiden. Det är väl bra, antar jag. Ja, ät upp den där paprikan du istället. Och nu är du nöjd, för du gillar att vara ute bland dina växter. Nu ska vi se. 9 av 25 och 42 av 99. 9 gånger av 25 har hon hämtat kraft av solljuset utomhus. Men gå och ställ dig där i solen en stund och så borde det väl bli en förändring. Nej, hon kanske måste vara ute längre för att det ska bli det. Och nu kan vi gå till det där söta trädet. För titta, nu kunde vi börja vattna på det. Förut kunde man ju bara prata med det, men nu kan vi också vattna på det. Och så ska vi ju interagera 99 gånger med plantor. Nu har vi interagerat 43 gånger av 99, kan man se där i hörnan. Nej, nu är det någon som ringer oss. Men Märta är säkert en social varelse, men just nu så är hon lite målinriktad på att saker och ting ska bli färdigt med det här scenariot. Och jag har ju sparat sådana här plantor, så ifall jag inte klarar scenariot innan hon förvandlas tillbaka till en vanlig människa, så får jag väl äta en sån där frukt till då. Jag såg en annan tjej som gjorde det här scenariot på ett sätt som jag faktiskt funderade på att göra det från början, men inte gjorde. Som Rags to Riches. Det tycker jag verkar ruskigt roligt. Men i gameplay så har ju det alltid varit det som jag har tyckt om. Att spela Rags to Riches. Jag tycker det är jättekul. Och ja, efter ett tag så blir man rätt bra på att veta vart man ska gå för att fixa saker och ting och kunna tjäna pengar. Och så har jag sett flera stycken andra YouTubers göra Rags to Riches varje gång det kommer ett nytt paket. Så till exempel Rags to Riches Get to Work, Rags to Riches Strangeville, Rags to Riches, ja, ni fattar. Det skulle jag också tycka var ganska roligt.
Och sen har jag tänkt ut en annan challenge som jag tror att jag kommer att göra. En sån här bygg-challenge. Som kommer att vara lite i blindo. Jag funderar på att göra ett husskal när jag tittar. Och sen i varje rum, att man bestämmer tidigare så här först att då alltså. Att man har, ja men nu ska jag göra ett kök. Och så får man gå in på köksbänkar till exempel. Och så får man räkna ut hur många rader av köksbänkar har jag och hur många finns det på varje rad. Så till exempel rad 2, köksbänk 5. Den måste jag använda i mitt kök. Vilken spis ska jag ha? Jo, den fjärde spisen på rad 1. Och så har man såna här nummer slumpgenerator, sifferslumpgenerator. Det kan ju bli lite skojigt. Får kolla om det blir något hus av en sån sak. Ja, det tror jag skulle vara skoj. Det har inte jag sett att någon annan har gjort. Himla många siffergeneratorer har florerat på nätet. Och man har använt dem på olika sätt. Men just det sättet har jag inte sett förut. Så det funderar jag på att göra. Ja, nu var det någon som ringde. Nu kommer jag tjäna 2 500. Och det gjorde jag. För att jag frågade under vilka promisser har den där kackelackas lilla kattunges farmors mosters bror fått mig att ärva. Och nu kan jag nämligen adoptera en katt. Eller Märta kan adoptera en katt. För hon behövde en liten lurvig kompis. Nu ska vi se. Adoptera en katt. Oj vad många. Vad är det där? En vuxen. Nej, jag vill ha en liten katt. Jag vill ha en kattunge. Den där var kattunge. Kattunge. Hon var söt. Oj, den var ju jättesöt. Mudget. Den där och den där är så söt. Den ser ut som en katt som jag hade för många år sedan. Som vi döpte till Plumsan. Och titta, nu kommer hon redan. Adoptionstanten. Då måste vi ju snabbt fixa till kattlåda och klösträd och sovplats och matskål och sånt. Det måste man ju ha. Laserrengöringslåda, matskål och klöspinne. Det där blir bra. Och så kan vi sätta på luvmode igen. Och titta, då har hon en sån där kattbur med sig på jul. Och titta, där är hon. Eller han. Jag vet inte vilket kön den hade faktiskt. Det spelar ingen roll. Och den har en stumpsvans. Eller är den bara så där liten för att hela katten är liten? Ja, prata lite med adoptionstanten du. Ja, jag älskar djur. Och här ser du, det är naturligt golv och växter utanför så han eller hon kan springa runt och leka hur mycket hon vill. Vill du adoptera? Ja, det vill jag. Nej, du ska inte heta Patches. Du ska heta Lindy efter namn, precis som jag. Och så ska du heta Gos. Ja, det bestämmer jag. Gos Lind. Och titta. Hej då. Den här tar jag. Tack så mycket. Åh, så gullig du är. Vi tar ett litet kort. Titta. Oj, jag tror jag dör söt av den. Åh, nej, den där hade nog en liten knubbig svans. Berätta nu hur mycket du tycker om Gosmärta. Nu kan man leka lite med en sån här laserpekare med katten. Åh, gulligt. Nu är du inte ensam längre, Märta. Alla plantor är bara normal kvalitet. Ja. Vad ska man göra? Vad är det där för snubbe som står och hänger på våran trapp? Jag har en katt. Jag behöver ingen mänsklig kontakt. Okej, tjena. Jag pratar om byråer här. Och vad är det du håller på med för någonting då? Militär? Nej, jag har inte lust att prata med dig. Du
kommer ni väl fånga in mig för att jag är grön. Nu ska ni börja skära i mig och sånt, för att jag ser som en alien. Kanske du kan gödsla lite på den där istället. Vad duktig du är, gos. Titta. Nu river du på klöspelaren. Som en duktig kissekatt. Här finns det mat. Nu kan du komma och käka. Jag behöver gå och sova lite. Ja, du behöver ju också en sovplats. Och jag gillar det, för det finns en som går i grönt. Undrar om det skulle funka att ha den in i sovrummet. Kan man gå förbi där då om den där står där? Ja, ibland får plantor flytta på sig för att pälsklingar ska ha plats. Det där blir nog bättre. Ja, det där blir mycket, mycket bättre. Nu har du sovplats, kattsovplats, kattlåda, klösbräda och matskål. Det här blir alla tiders. Ja, lär känna gos lite nu. Så får du en liten... Kastade du ut ett blad ifrån dig själv, eller vad gjorde du för något? Åh, gosigos. Så, prova din nya säng. Det är där. Ja. Undrar om det här med att man börjar avlöva sig betyder att man snart är en vanlig människa igen. Det vill jag inte. Nu får vi springa hit bort till den här gemensamma trädgården för att käka lite. Eller suga åt oss lite näring från andra plantor. Varför tar hon alltid den här hysteriskt långa vägen för? Hon kan ju bara gå emellan husen. Så, absorbera lite nu. Nam, vad gott. Nu ser man ju det på hungerstapeln. Att hon blir mycket mättare nu. Den väldigt gröna staplar för att vara 5 på morgonen. Tycker inte hon har sovit speciellt mycket nu. Nu kunde hon skörda någonting också. Det börjar bli dags att verkligen plantera mera saker nu. Men vi behöver samtidigt få plats med höns. Om det nu ska underlätta. Så snälla skriv en kommentar ifall ni vet hur man gör för att få en växt i excellent quality. Jag kanske borde åka till Hönsevad och köpa sån här super fertilizer. Det kanske funkar. Eller är det bara för såna här jättestora växter? Ja, jag vet faktiskt inte. Nu kan han få komma med ut lite. Eller hem. Komma med ut lite. Jag vet ärligt talat inte om det var en pojke eller flicka. Det spelar ju ingen roll. Det är precis som när man får ett barn. Det blir det blir. Min mamma skämtade en gång och så sa hon. Man lägger i ett mynt, drar i spaken och ser man pip nöjd över vad som kommer ut. Ja, hon var lite trött på att folk hela tiden gick och frågade vad man önskade sig när man var gravid. Ja, nu när du har en son så förstår jag att du vill ha en dotter. Eller nu när du har en dotter förstår jag att du vill ha en son. Ja, varför det? Varför måste det vara något speciellt? Det är som när jag skulle skaffa mitt tredje barn så kunde folk inte förstå. Vad var det jag ville ha nu? Jag hade ju en av varje. Ja, jag vill ha ett barn. Ja, men en pojke eller flicka. Ja, det spelar ingen roll. Jag vill ha 3 barn. Var mitt svar då. Sen blev de ju 5, men sånt som händer. Och ja, jag var fullkomligt övertygad, eller fullkomligt medveten om att det skulle bli någonting utav det som jag redan hade. För har man en pojke och en flicka, då är chansen oerhört stor
att det blir någonting av det man redan har när man får det tredje barnet. Eller vad tycker ni? Titta, nu går Gos ända in i växthuset. Vad ska du göra där inne? Det går inte att plantera sötnos. Vad ska vi göra? Vi ropar på den så han kommer in, eller hon. Här kan du skörda, inte skörda, du kan ta och rensa ogräs lite. Efter du har gått och ropat lite på Gos. Han eller hon. Gos sover så skönt ser det ut som. Kanske Gos ska hjälpa till att få plantan att utvecklas. Det tror jag inte. Men det finns ju någonting som heter evolve, alltså utveckla plantan. Men hur gör man för att komma dit? Kan man liksom... Kanske måste göra alla de här interaktionerna, så här, gödsla och forska och allt möjligt. Men nu tar vi med oss katten och så åker vi någonstans. För nu är det så här att nu har de stängt av vattnet i 12 timmar. Avstängt vatten för Märta kan orsaka stora problem. Så vi åker iväg till Hönstevad. För där vet jag att man kan bada. Och jag tog med mig Gos också. Det är inte där man kan bada. Vart är den där lilla stranden man kan gå ner på då? Om man kunde klicka mitt ut i vattnet så kan hon springa och bada. Ja, och där är Gos. Perfekt, då funkade det att resa med en kattunge. Åh, vad skönt, säger Märta. Och titta, där finns det fåglar också, du som är djurvän. Och hon är jätte energized, uppickad, full av energi. Nu kan jag komma och prata med lite fåglar. Men var är Gos? Ja, nu visslar du på Gos så får vi se vart Gos har tagit vägen. Nu kan du prata lite med fåglarna och socialisera lite. Och titta, där är Gos. Ja, det är klart. Det tar ett tag med de där korta små benen. Även om mamsen har ropat på dig. Så tar det ett tag att komma dit. Men det gör inget. Du springer så fort dina små ben orkar. Det går alla tider. Ja. Märta gillar att dansa. Gjorde hon lite dansmoves för fåglarna så att de ska bli kompisar. Nu kan du ge en liten gullig godis. Åh, Gos, Gos. Åh, vad hon mår bra nu av att det är så soligt ute. Det glittrade runt henne, då tror jag att det är någon av de där gångerna. Precis, kolla, nu är det 18 gånger som hon har varit ute och fått solljus. Blivit styrkt av det. Och ligga här och flyta runt på rygg och kolla upp i månen. Det är nog mysigt det. Och nu har vi redan kommit upp i 68 interaktioner med våra växter av 99. Ja, men innan vi får en sån där fin växt, det lär nog dröja. Så vi får nog äta ett till sånt där bär för att lyckas med det. Och innan nästa avsnitt så får jag nog ta och möblera om lite och fixa i trädgården utan att ni är med. Så att vi kommer att få plats med lite hönor då. Skulle inte ha tagit bort det där från början. Ja, det är lätt att vara efterklok. Oj, titta, nu glittrade det runt henne igen ute i solskenet. Och nu, och titta, bra, Gos kom också med hem i tryggt förvar. Det är inte så många sekunder kvar utav det här avsnittet med Märta, min lilla växtsim. Så jag vill bara tacka för mig och önska er alla ett underbart avslut på påsklovet. Och idag är det röd dag, så då är nog många utav er lediga. Så ha det alldeles underbart. Och så hoppas jag att vi ses i nästa avsnitt av
Märta Plantsim.